Välkomna, idag ska vi göra en setup-video på min dator. ViewSonic-skärm 4K. Från september 2018. SteelSeries tangentbord. Modell kan vi kolla. Ska bara vända på det. APX M750 SteelSeries. Eller ska Windows 20 se en soft? Nice dator. Den här var någon som följde med något skit som ska ligga på där. Också från september 2018. Allting köpt på komplett.se. Jag kan ställa in på min dator på en app som heter Aura. Och då kan jag ställa in vad jag vill ha för lysen här. Och det är några rainbow som skiftar alla möjliga färger. Showtech grafikkort. Någon sån här nätverksmottagare. Asus. Tuff gaming. Ja men det är liksom hårddisk och allt sånt jävla nice skit. Color Masters fliktar. Sen där i scenen har vi en hel box full med nice shit. Det var min dator så. Vi kan väl se hur det dunkar här. Eller är det dunkigt? Vi kan se hur mina högtalare låter här. Hundra. Funkar det här? Jag hade lite krångel med nätverket har jag haft. Nej. Kollar vi igen. Ja, jättefin bakgrund. Ja. Sådär nu kanske. Sådär ja. Det är en vanlig skärm liksom. Det var allt för min setup-video, hej då!